Predika ordet när du får en möjlighet. Jag ska läsa vad som står i Paulus andra brev till Timoteus. Det vill säga andra Timoteusbrevet. Kapitel 4. Jag läser endast vers 2. Predika ordet. Var redo i tid och otid. Överbevisa. Tillrättavisa. Förmana med mycket tålamod och undervisning. Kom ihåg att göra det med kärlek. För annars så har du ingenting. Du ska predika med kärlek, men du ska, och då menas det att du predikar hela Guds rådslut, hela Guds vilja och plan. En annan översättning som Paulus sa: jag har inget blod på mina händer, för jag har inte tvekat att predika hela Guds rådslut eller hela Guds vilja och plan. Så att det menas att du predikar himmel, helvete, Guds vrede, Guds kärlek, hela paketet. Och det är, mina kära vänner, och visa sina medmänniskor kärlek. För ser du en person gå och på en väg, och det kommer ett, personen ska gå över spåret och kanske inte märker att tåget kommer, och tåget ska köra på den personen, och personen kanske lyssnar på musik i sina hörlurar och vill inte bli, personen vill inte bli störd. Är det kärlek då att vara politiskt korrekt och inte säga någonting? Eller är det kärlek att säga till: hörru du, akta dig, tåget kommer. Det är samma sak med att helvetet finns. Och alla som inte går med Jesus vandrar den stora breda vägen som är på väg till helvetet. Och då är det kärlek att varna, även om de inte vill bli störda. Hej! Första Korinthierbrevet 15:58. Var därför fasta och orubbliga, mina älskade bröder, och arbeta alltid hängivet för Herren, eftersom ni vet att ert arbete i Herren inte är förgäves.